Var grandmannen en och samma man? Var han även samma man som Palmes mördare? Och vad finns det i så fall för konkret som tyder på det? För att komma närmare det svaret tänkte jag läsa upp alla relevanta iakttagelser som gjorts i och utanför biografen Grand under mordkvällen då Olof Palme befann sig där. De flesta av uppgifterna jag läser upp är lämnade kort efter mordet. Vi börjar med Thomas Wennerling som strax före klockan 21 den 28 februari 1986 befann sig på sjuföreställningen av Bröderna Mozart. Han kommer ut före sin fru och en bekant och får syn på paret Palme och deras son Mårten. Han ser när Mårten hälsar på sina föräldrar som kommer norrifrån. Thomas Wennerling, som råkar stå bredvid Mårten, får uppfattningen att Olof Palme tror att han är bekant till Mårten. Och för ett ögonblick verkar det som om Olof Palme är på väg att komma fram till honom för att hälsa. Men Olof Palme måste ögonblicket efter ha förstått att Thomas Wennerling var en utomstående, eftersom Palme avbryter rörelsen. Sedan går paret Palme in i biografen medan Mårten Palme stannar utanför och talar med någon bekant. Någon flickvän till Mårten ser han dock aldrig. Thomas får vänta en stund till på sin fru och under tiden får han en känsla av att allting inte står rätt till. Att det finns en uppjagad stämning. Att det är något som är konstigt. Han kan inte säga vad det är. Det är bara en känsla han får medan han står där. Thomas Wennerlings fru, Birgitta, ansluter en stund senare. Hon ser en man utanför biografen som sträcker sig på tå och står och stirrar in mot biografens entré där Palme just gått in. Birgitta Wennerling beskriver mannen såsom icke-kurd med sjuk stirrande blick, spänt intryck, smal, något över 175 cm lång, mörk med blek hy samt djupt liggande ögon. Han har ett mörkt ytterplagg på sig. Fantombilden som publicerades dagarna efter mordet stämmer inte med den man hon såg stirra in i biografen. Ungefär samtidigt har den föreställning som vittnet Stark befunnit sig på slutat för kvällen. Hon går därefter på damtoaletten och sedan ut från biografen omkring klockan 20.50 till 20.55. När hon kommer ut ur dörrarna går hon till höger om entrén. Där ser hon en man som står och lutar sig mot väggen eller skyltfönstret. Hon ser honom i profil och får en obehaglig känsla. Mannen ser inte farlig ut utan snarare töntig, bonnig eller fånig ut och ger ett konstigt intryck. Mannen beskriver hon som cirka 180 cm lång, kraftig, mellanblå jacka av ett material liknande bävernylon. Ljust och brett ansikte. På huvudet bar mannen en brunaktig, troligen mörkbrun huvudbonad med något knutet upp till. Mannen bar ej glasögon. Hon såg inte någon väska eller liknande i anslutning till mannen. Mannen hade troligen händerna instoppade i fickor. Strax efter 21-tiden befinner sig Malte Eriksson utanför biografen tillsammans med sin fru och ett par andra och letar efter restaurang Strindberg där de har beställt bord från klockan 21.00. De är nu försenade och Malte är rädd för att gå miste om bordsbeställningen. Därför försöker han nu hitta en telefon och en telefonkatalog för att hitta numret till restaurangen. Utanför biografen observerar Malte makarna Palme som står och tittar på affischer över de filmer som visas på biografen. Malte går in på Grand för att fråga efter en telefonkatalog. Men där finns ingen så han går ut igen. Han ber sitt sällskap vänta utanför biografen medan han letar vidare, dock utan framgång. När han går tillbaka mot biografen ser han en man stå med ryggen mot ett skyltfönster alldeles utanför HC Heminredning. Mannen står vänd med ansiktet mot biografen Grand
och Malte passerar mannen bakifrån. När han är alldeles intill mannen tar denne ett steg ut, vilket gör att de stöter emot varandra. Malte ber om ursäkt, men får inget svar av mannen. Han beger sig då över till andra sidan Sveavägen till restaurang La Cocarde, där han får låna en telefonkatalog och finner adressen till restaurang Strindberg, som visar sig ligga på Tegnérgatan. Han återvänder till de övriga i sällskapet som står utanför Grand. Samtliga biobesökare har nu gått in, bortsett från två män som står vid hörnet till biografen. Han observerar männen en kort stund medan han och sällskapet försöker komma på vilket håll på Tegnérgatan de ska gå för att komma till restaurang Strindberg. Männen han såg ut att vara mellan 30 till 45 år, omkring 180 cm långa och var, citat, inte speciellt småväxta, slutcitat. Han har dock inget minne av utseendet på den man han stött emot utanför HC Heminredning. Fredricius arbetade som kassör på biografen Grand under mordkvällen tillsammans med vaktmästaren Olofsson, kioskanställde Valdemarsson och maskinisten Lantz. Fredricius var ensam med att sälja biljetter till samtliga biobesökare. När den sista filmen skulle visas, Bröderna Mozart, som började klockan 21.15, hade Olof Palme kommit fram till biljettluckan. Han ser att Olof Palme har sällskap med Lisbeth Palme. Det fanns inte så många bra platser kvar till försäljning så sent. Men Fredricius tyckte att paret Palme borde sitta på bra platser i salongen. Han tar därför två biljetter som var förbeställda av sekreteraren till en direktör på Sandrew-biograferna. Makarna Palme får därför två biljetter till bänkrad nummer 8 i salongen. Till samma föreställning kommer det också en man som uppenbarligen inte talar svenska. Fredricius är inte säker på om denna person kom före eller efter makarna Palme. Mannen har i alla fall pengar i handen och pekar på en reklamskylt över filmen Bröderna Mozart och påvisar därmed att han vill se just den filmen. Fredricius tyckte att det verkar konstigt eftersom att mannen inte talar svenska och filmen är på svenska. Han säger då till mannen på engelska: "It's a Swedish picture." Mannen verkar dock inte förstå engelska heller och pekar då på reklamskylten igen och säger något i stil med "Bruder Mozart." Vid tillfället fanns det bara platser kvar till de sämre platserna i salongen. Och Fredricius minnesbild är att mannen fick en plats vid någon av de främre bänkraderna, troligtvis bänkrad 4 eller 5. Han vet inte om mannen gick och satte sig på denna plats eftersom det förekommer att folk ibland sätter sig på andra platser. Stolarna som fanns i salongens ytterkanter var i stort sett osålda och det kan hända att mannen hade gått och satt sig där. Fredricius menar att man i så fall får en bättre överblick i salongen. Efter att polisen publicerat den så kallade fantombilden över Olof Palmes mördare kom Fredricius att tänka på mannen i biografen. Han hade vissa likheter med den publicerade bilden. Fredricius beskriver mannens ålder till omkring 30-35 år. Klädseln lade han inte märke till. Han gav dock ett mörkt intryck i klädseln. När det gäller utseendet så säger han troligen europeiskt utseende. När Fredricius ska sluta för kvällen och skynda sig ut mot foajén står en kvinna innanför ytterdörrarna. Han tittar på henne och tänker, vad gör hon här? När han närmar sig kvinnan ler hon mot honom och han tänker att hon kanske tyckte det var lustigt när han sprang runt i foajén. Kvinnan var omkring 30-35 år, mörkt, halvlångt hår som nådde ungefär ner till axlarna. Barhuvad, håret verkade inte uppsatt i någon knut utan minnesbilden är att det hängde ner. Hon var cirka 175 cm lång och såg välvårdad ut. Fredricius lämnar sedan biografen. Några veckor efter mordet såg han en bild av en kvinna i Expressen som väldigt mycket liknade den kvinna han sett på Grand under mordkvällen. Enligt tidningstexten i Expressen skulle denna kvinna heta Kerstin Tegin Gaddy och var partiordförande för EAP och gift med den amerikanska underrättelseofficeren Clifford Gaddy.
Gudrun Wigerstam hade varit på biografen Rialto på Sveavägen tillsammans med två väninnor och sett 19-föreställningen av Tillbaka till framtiden som hon tror slutade vid 21-tiden. En stund senare går hon förbi biografen Grand där hon ser en man stå utanför. Mannen försöker tända en cigarett och darrade påtagligt på handen som om han var nervös. Han såg dock inte ut som en missbrukare av något slag utan var normalt välvårdad. Han försökte tända cigaretten 3 gånger innan han lyckades. Mannen såg ut enligt följande. Cirka 30-35 år. Över 180 cm lång. Barhuvad med mörkt hår som var något vågigt och inte direkt kortklippt. Han hade ganska mycket hår. Han hade ett avlångt ansikte som snarare var magert än fylligt. Med blek ansiktsfärg, mörka ögonbryn och mörka ögon. Hans näsa var rak och ganska smal. Han var slätrakad och saknade glasögon. Han var iklädd en svart rock av ulstertyp som slutade ovanför knäna. Svarta byxor, typ kostymbyxor, av normal längd. Fotbeklädnad lade hon inte märke till. Någon halsduk lade hon inte heller märke till. Mannen såg ut att vara sydeuropé. Wigerstam såg mannen snett framifrån och säger att mannen såg bra ut med en välväxt kropp och med breda axlar och smala höfter. Tidpunkten för iakttagelsen beräknar hon till klockan 22.35 till 22.40. Ett anonymt vittne lämnar Hard Rock Café på Sveavägen vid 22.45-tiden. Hon går sedan Sveavägen söderut. På långt håll utanför biografen Grand ser hon en man framför sig som står utanför bion och tittar på filmaffischer. Mannen står kvar och tittar på affischerna under hela tiden som hon går på trottoaren. Hon tror att hon passerar Grand strax efter klockan 23 till 23.05. Signalementet på mannen är i detta fall, märkligt nog, helt maskat. Strax före klockan 23 sitter Lars-Erik Eriksson, även kallad flygledaren, i sin bil utanför biografen Grand och väntar på sina föräldrar. Under tiden som han sitter där ser han en man som går av och an utanför biografen. Mannen står kvar i kylan utanför trots att folkmassor kommer ut och dörrarna uppenbarligen är olåsta. Eriksson får en obehaglig känsla av mannen och låser bilen. Strax innan den längsta filmen har slutat försvinner mannen från platsen. Åtminstone från flygledarens synfält. Mannen var cirka 185 cm lång, kraftigt byggd och iklädd en mörk fjällrävenliknande jacka samt en ljus huvudbonad. En annan person, Åström, var ute med några vänner och letade även han efter en skylt med restaurang Strindberg på. Men hon såg ingen skylt. I det nordöstra hörnet av Tegnérgatan och Sveavägen ser Åström en telefonhytt. Han bestämmer sig för att gå in och titta i telefonkatalogen efter adressen till restaurangen. När Åström och sällskapet närmar sig ser han att det står en okänd man på utsidan och lutar sig mot ena hörnet av telefonkiosken. Mannen står och tittar rakt ut mot vägkorsningen och Åström upplever det som att han står och väntar på någonting. Mannen blir mycket irriterad när Åström går in i telefonkiosken. Mannen vänder sig om och synar Åström uppifrån och ner. Avståndet mellan Åström och mannen är då endast omkring en halv meter. Han ser mannen hela tiden genom glasrutan. Han flyttar sig inte utan står under hela tiden kvar under tiden som han letar efter adressen till restaurangen. Åströms signalement på mannen han såg är av någon anledning väldigt maskat, men det här är vad som går att läsa. Cirka 35-40 år gammal. Cirka 180-185 cm lång. Normal kroppsbyggnad, mörka ögon, mörkt, något tjockare hår, glasögon, iklädd en mörkblåaktig jacka, täckjacketyp som nådde en bit nedanför skinkan. Jackan var försedd med en huva eller luva som låg an mot nacken, precis som om mannen hade den uppfälld över huvudet och sedan tagit ner den igen. Sammanfattningsvis menar Åström att mannen hade ett europeiskt utseende.
Det fanns med andra ord inga tecken på att han skulle ha haft några sydländska drag i ansiktet. Två kända grannvittnen, Koronen och hennes väninna Storhök, hade varit på biografen Grand och sett den ryska filmen Gå och se. När filmen slutade klockan 23.07 gick de ut i biografens foyer som var helt folktom. Utanför biografens entrédörrar ser de en man med blå jacka och keps som stirrar så hemskt att de båda får en obehaglig känsla. Mannen har troligtvis glasögon. Han stirrar in i foajén trots att bara Koronen och Storhök befinner sig där inne. När de lämnar biografen står mannen kvar. Signalementet enligt Koronen, 35-45 år, cirka 170-175 cm lång, ordinär kroppsbyggnad, något rund över magen, troligtvis cendréfärgat hår, alldagligt utseende, iklädd, blå trekvartslång jacka, ganska tjock, vaddfylld, skärmmössa, typ keps, troligen glasögon. Det mest iögonfallande, enligt Koronen, var mannens stirrande blick och att han tycktes vänta på någon. Han bar inget i händerna utan hade troligen händerna i jackfickorna. Storhögs signalement på mannen. Nordeuropeiskt utseende, cirka 175 cm lång, blå ögon, hårfärg ej mörk, iklädd stora ljusbågade eller storbågade glasögon, ljusbrun mössa med uppfällda öronlappar, ljusblå halvlång jacka, mörkblå byxor. Storhök upplever mannen som en ordinär medelålders man. Det enda anmärkningsvärda med mannen är hans intensiva, spända och ångestfyllda blick. Hon såg inte mannens händer, men är säker på att han inte bar på något. Katrin Ekström befinner sig på samma föreställning som makarna Palme, bröderna Mozart. På vägen ut ur salongen lägger hon märke till Olof Palme som står vid chokladdisken ute i foajén. Ekström och hennes väninna går ut och ställer sig utanför entrén och röker en cigarett. Under tiden kommer en strid ström av folk som går mot Tegnérgatan. En bra stund senare kommer Lisbeth och Olof Palme ut och går till höger om entrén. Ekström och hennes väninna börjar sedan gå åt samma håll, Sveavägen söderut. En bra bit ner på gatan ser hon Olof Palme stå med ryggen mot väggen till ett hus, medan Lisbeth Palme står en bra bit ifrån honom. En man iklädd en beige rock står ganska nära Olof Palme och talar med honom. Enligt Ekström var mannen iklädd i en beige lång rock som såg lite buffig ut. Hon kan inte närmare beskriva rocken, men säger att det var inte typ kamelhårsulster utan snarare en rock i trenchcoat-färg. Hon kan inte säga något om mannens hårfärg och säger att det är möjligt att han hade mössa på sig, men kan inte närmare beskriva någon mössa heller. Hon beskriver mannens längd såsom lång. Hans ansikte såg hon aldrig. Det fanns också en ung kvinna stående där och denna kvinna hade någon form av huvudbonad. Hon uppfattade mannen som ganska ung och fick uppfattningen att han och Olof Palme hade någon dispyt av något slag. När hon fick beskedet att Olof Palme var mördad var därför hennes första tanke att det var Palmes son, Mårten Palme, och hon tänkte då, stackars pojke som hade ett bråk med sin far precis innan denne dog. Gun Tredite befinner sig i foajén på biografen Grand för att se den sena föreställningen av bröderna Mozart. Hon står vid väggen mitt emot biljettluckan när hon först ser Palme. Palme har sällskap med en längre man, Kurt Lidgard, när han går fram till biljettluckan. Efter att Palme har köpt biljett går han ut ur biografen. Innan filmen börjar går Tredite på toaletten och hon möter då Palme som är på väg in i biografen. I det ögonblicket är det någon som knäpper av en kamerablixt. Efter filmen går Tredite med sällskap ut ur biografen bakom Palme. Och när de kommer ut på Sveavägen ser hon att Palme stannar och pratar med en man vid gaven av biografhuset. Därefter korsar Tredite gatan.
Hon tittar på klockan som då visar 23:12. Mårten Palme, hans flickvän Ingrid Kleering samt Olof och Lisbeth Palme går ut ur biografen till höger om entrén. Lite längre ner söderut stannar de till utanför en bokhandel. Medan de står där går Olof Palme fram till bokhandelns upplysta skyltfönster för att bättre se vad som står i filmtidningen som han tittar i. Då släcks fönsterbelysningen, vilket Mårten tyckte var märkligt. Efter en stunds småprat avslutar Mårten och hans flickvän kvällen med Olof och Lisbeth och börjar gå Sveavägen norrut. Precis när de börjar gå lägger Mårten märke till en man som står och tittar in i ett släckt skyltfönster. Och i samma ögonblick tycker han sig se att mannen börjar gå efter makarna Palme. Mårten beskriver mannen som omkring 40 år gammal, cirka 180 cm lång och kraftigt byggd. Han var iklädd en blå täckjacka som var ganska lång och som gick en bra bit ner på benen. Han hade keps på huvudet med knäppe till skärmen. Han såg också ganska så bufflig ut, dock utan att vara sjaskig. Mannen gick en aning framåtlutad, kanske beroende på att han hade båda händerna instuckna i jackfickorna eller att han bar på någonting under jackan. Mårten Palme har även uppgett att mannen han såg liknade yrkesmördaren Michael Townley. Pia Engström har också varit på biografen Grand. Och efter filmföreställningens slut går hon ut till busshållplatsen som ligger mitt framför bokhandeln. Bussen beräknas avgå 23:28, men hon är ganska tidigt ute och bestämmer sig för att invänta bussen. När hon står och väntar ser hon att Lisbeth och Olof Palme rundar hörnet utanför bokhandeln. Hon får uppfattningen att Palme tittar in i skyltfönstret. Utanför fönstren till bokhandeln träffar makarna Palme två yngre personer, en kille och en tjej, som hon senare har förstått var Mårten och hans flickvän. De fyra samtalar ett par minuter, sedan vänder makarna Palme på klacken och börjar promenera Sveavägen söderut. Hon ser även att Mårten och hans flickvän går Sveavägen norrut. Pia Engström tittar efter makarna Palme och följer dem med blicken medan de promenerar på Sveavägens västra trottoar. Hon ser inga personer som går bakom dem. Redan inne på biografen hade hon lagt märke till Palme och där funderat på om han hade livvakter med sig. När paret nu promenerar Sveavägen söderut tänker hon att det är lite underligt att hon inte ser några livvakter. Paret Palme promenerar vidare söderut i riktning mot hörnet av Sveavägen och Adolf Fredriks kyrkogata och hon ser att paret möter ett ungdomsgäng innan de kommer fram till gatuköket. Därefter försvinner de ur hennes synfält. Yusiba Nagic befinner sig i sitt gatukök vid korsningen Sveavägen och Adolf Fredriks kyrkogata. Han observerar hur Olof och Lisbeth Palme kommer gående. Cirka 10 meter bakom dem ser han en mansperson. Nagic koncentrerar sig på Palme men lägger även märke till mannen som går bakom. I första förhöret med Nagic står det att mannen var cirka 45-50 år. Över 180 cm lång, kraftigt byggd, fetlagd och grov. Han var iklädd en gråaktig, sliten tygrock som räckte ner i knähöjd. Nagic fick intrycket av att mannen var nordbo, ej utlänning. Detta då hårfärgen var ljust melerad. Han noterade att mannen, citat, föll in i Palmes gångtakt, slutcitat. Nagic erinrar sig om att ingen väska var synlig. Han minns dock ej om mannen hade händerna i fickorna. Makarna Palme och den efterföljande mannen försvinner sedan ur Nagics synfält i och med att han får kunder. Nordström har suttit och tittat på tv och går efter en stund fram till sin stängda balkongdörr och tittar ut. Hon ser då ett par, en man och en kvinna, som går över Sveavägen på övergångsstället vid Adolf Fredriks kyrkogata. Efter att paret har kommit över till andra sidan gatan ser hon en ensam man gå över samma övergångsställe. Hon tappar dock kontakten med honom när han har kommit över körbanan.
Hon kan endast beskriva honom såsom mörkklädd. Hon ser paret fortsätta Sveavägen söderut. De går ganska långsamt och tittar i olika skyltfönster. Hon öppnar balkongdörren. Sedan hinner hon ta 2 steg in i rummet innan hon hör en smäll. Hon blir rädd och stannar till. Därefter hör hon ett skott till. Nordström tittar på klockan som då visar 23:22. Hon går då fram till fönstret igen och ser 3-4 personer som står på mordplatsen. Hon hör folk som skriker och ser sedan någon som troligen håller på med hjärtmassage och en som ligger ner. Efter cirka 3-4 minuter kommer det fler polisbilar och sedan en ambulans. Vittnet Nicola Fauci går på Sveavägen i riktning norrut. Han går på den östra trottoaren och passerar Tunnelgatan. Han tittar in i gränden när han går förbi. Det är mörkt, men han ser ingen person. Han fortsätter att gå och passerar Adolf Fredriks kyrkogata. När han är i höjd med Bonnierfastigheten, Sveavägen 56, möter han paret Palme. Lisbeth och Olof går bredvid varandra. Olof går närmast väggen. Han känner igen dem, men passerar utan att hälsa. Fauci tror inte att han mötte någon annan person på Sveavägen förrän han mötte makarna Palme. Men 5-10 meter bakom Palme går en man. Fauci får intrycket av att mannen är äldre. Han har på sig en blå jacka. Jackan liknar en så kallad tensonjacka och såg ut att räcka till lårets mitt på mannen. Vid ett senare tillfälle säger Fauci att mannen troligen hade händerna i fickorna. Faucis första tanke när han ser mannen är att det är Palmes säkerhetsvakt han ser. Men när han har passerat mannen tänker han att mannen var för gammal för att vara säkerhetsvakt. De skulle nog inte heller bara ha en säkerhetsvakt, tänker han. Fauci fortsätter att gå Sveavägen norrut. Han möter ingen mer person. När Fauci har hunnit gå några meter efter korsningen med Kammargatan hör han 2 skott. Det är cirka 1-2 sekunder mellan skotten. När han hör skotten tänker han, nu är det Palme som har blivit skjuten. Han fortsätter dock att gå några steg, cirka 10 sekunder. När Fauci sedan vänder sig om ser han 4-5 personer som står i grupp. Först ser han inte personen som ligger ner. Men när någon i gruppen flyttar på sig ser Fauci att någon ligger ner på trottoaren. Fauci står kvar på samma plats och tittar under 30-40 sekunders tid. Till en början ser han inte den man i blå jacka som gick bakom makarna Palme. Men efter cirka 10 sekunder lägger han märke till mannen då denne är halvvägs in i en port, en bit bakom gruppen av människor. Mannen är sedan försvunnen en stund för att på nytt upptäckas av Fauci då han lutar sig ut ur porten. Det är bara jackan som Fauci ser. Och det är på jackans färg han känner igen personen som gick bakom makarna Palme. Mannen som måste vara vittnet Anders Björkman försvinner därefter in i porten igen. Efter att ha tittat mot mordplatsen i 30-40 sekunder vänder sig Fauci om och fortsätter Sveavägen norrut mot Odengatan. Slutsatser. Något man inte kan undgå att ta fasta på när man läser alla dessa vittnesobservationer är att flera av de observationer som gjorts av en eller flera män utanför bion och längs sträckan till mordplatsen tycks ha haft händerna i fickorna. Oavsett vilken anledning han hade händerna i fickorna så pekar det på att det är en och samma person. Om grannmannen eller den efterföljande mannen är mördaren verkar det logiskt att han höll vapnet i jack- eller rockfickorna. Eftersom inga vittnen har sett någon man med något väskliknande föremål hos vare sig grannmannen eller gärningsmannen på mordplatsen vore fickorna en mycket trolig plats för ett mordvapen. Och den sista personen som observerar en man med händerna i fickorna är vittnet Fauci. Han var den näst sista personen som makarna Palme passerade innan de blev beskjutna. Han kan naturligtvis ha haft händerna i fickorna av någon helt annan anledning, som att det var kallt ute.
Mårten Palme fick uppfattningen att mannen som tittade in i det släckta skyltfönstret följde efter makarna Palme. Flera vittnen reagerar på mannens stirrande, ångestfyllda eller sjuka blick. Även ålder och beteende stämmer överens i vittnenas olika iakttagelser. Många av de observationer som gjorts, eller rent av alla, kan såklart gälla helt oskyldiga personer som inte har något med mordet att göra. Är grannmannen Palmes mördare? Och i så fall, vad är det som får dig att tro det? Eller som får dig att inte tro det? Kommentera gärna under. Glöm inte att prenumerera på kanalen och klicka gärna på tummen upp på den här videon. Om du vill stödja kanalen och mitt arbete blir jag såklart jätteglad om du vill skicka en gåva via Swish eller PayPal. Tack så mycket för att du har tittat och lyssnat. På återseende.